Vi ska titta på andra grads ekvationer och använda oss av kvadratkomplettering för att lösa sådana. Och vi ska också ta fram en lösningsformel. Vilka är rötterna till andra grads ekvationen x kvadrat plus 4x minus 32 lika med 0? Och rötter, det betyder ju vad är det för x som gör att den här likheten gäller? Vi börjar med att skriva om ekvationen som x kvadrat plus 4x är lika med 32. Jag har alltså adderat 32 till både vänsterled och högerled. Om vi nu tänker oss att vi ska titta på detta med hjälp av geometri så kan vi ju se den första termen x kvadrat som en geometrisk kvadrat med sidorna x och x. För x gånger x, det ger oss ytan x kvadrat. Den andra termen 4x, den kan då illustreras med följande rektangel med sidan 4 och x. För 4 multiplicerat med x, det är 4x. De här båda ytorna tillsammans ska då vara 32 area enheter. Nu ska vi göra lite tricks. Vi tar och delar upp rektangeln som har ytan 4x i två delar. Och det betyder då att basen kommer att vara uppdelad i längden 4 halva och 4 halva. Den ena av dem placerar vi ovanpå kvadraten. Och den andra skjuter vi in och lägger in till kvadraten. Ja, då ser vi att vi har ju fortfarande ytan 32 areaenheter. Vi har ju inte lagt till någonting. Men vi ser också att vi nästan har en ny kvadrat. Det är bara det att det saknas en liten bit uppe i hörnet. Men det kan vi komplettera. Vi gör en kvadratkomplettering och lägger till den lilla kvadraten. Dess yta, den är ju 4 halva som är höjden, multiplicerat med 4 halva, det vill säga 4 halva i kvadrat. Och jag väljer att behålla bråket 4 halva istället för att skriva 2 och det ska visa sig varför så småningom. Nu kan vi skriva den nya stora kvadratens yta som x plus 4 halva multiplicerat med x plus 4 halva. För sidorna nu är ju x plus 4 halva och x plus 4 halva. Och detta är då lika med 32 som var den ursprungliga ytan plus våra nya lilla kvadrat, 4 halva i kvadrat. Om vi nu tar och försöker lösa ut x ur det här, vad händer då? Jo, vi kan ju då ta roten ur vänsterledet eftersom vi har x plus 4 halva multiplicerat med x plus 4 halva. Och vänsterledet gör vi samma sak, vi tar roten ur det. Då får vi inte glömma att vi måste skriva att det är plus minus roten ur eftersom vi får både en positiv och en negativ lösning på detta. Vänsterledet, när roten ur vänsterledet är x plus 4 halva. Och det ska då vara lika med roten ur plus minus roten ur 36 i vårt fall. Och löser vi ut x så får vi att x är lika med minus 2 plus minus 6. Vilket ger oss två rötter. X1 är 4 och x2 är minus 8. Nu har vi löst ekvationen. Vi har två rötter. 4 och minus 8. Som då ger att högerledet blir 0. Och vi har använt oss av en geometrisk lösning då för att få fram våra rötter. Men om man tittar på det rent algebraiskt och så tar vi den ekvationen som vi utgick ifrån och så erinrar vi oss kvadreringsregeln. Kvadreringsregeln säger ju att a kvadrat plus 2ab plus b kvadrat kan vi skriva som a plus b i kvadrat. Och vi vill gärna kunna skriva vårt vänsterled som en kvadrat. Men då måste vi komplettera med någonting. Och vad ska vi komplettera med? Jo, x kvadrat, det är ju vårt a i kvadrat. 4x, det kan vi skriva som 2 multiplicerat med 2x. Och varför då? Jo, 2an, det är vår 2 som vi har i kvadreringsregeln.
Det betyder att vårt B måste vara lika med 2. För A i våran kvadreringsregel i vårt fall är ju x. Så det som återstår här är att B är lika med 2. Och eftersom vi då kan komplettera med B kvadrat så kan vi då skriva 2 i kvadrat. Och det måste vi då göra på båda sidor för att likheten ska gälla. Och nu kan vi skriva vänsterledet som en kvadrat. X plus 2 i kvadrat är lika med 36. Och tar vi roten ur båda led så får vi att x plus 2 är lika med plus minus 6. Det vill säga x är lika med minus 2 plus minus 6. Och vi får två rötter. X1 är 4 och x2 är minus 8. Vilket var samma som vi fick förut förstås. Nu ska vi titta på hur man kan ta fram en lösningsformel så att man inte behöver fundera på det här med kvadratkompletteringen. Om vi tittar på vår ekvation som vi hade som exempel och sen så skriver vi den på ett mer generellt sätt där vi ersätter koefficienten framför x med p och konstanttermen skriver vi som plus q istället. Och så skriver vi om den ekvationen genom att flytta q till högerledet och då blir det minus q i högerledet. Och så gör vi på samma sätt som vi gjorde med den förra ekvationen när vi tittade på den geometriskt. X i kvadrat, det är vår yta, den blå ytan här. Och px kan vi då skriva som en rektangel, p gånger x, där har vi ytan px. Och båda de tillsammans ska då vara lika med minus q i det här fallet. Jag delar upp ytan i rektangeln i två delar. Och då får jag att varje dels bas är p halva. Och jag lägger upp den ovanpå kvadraten. Och jag flyttar rektangeln, den halva rektangeln, in mot resten av figuren. Och då har vi hamnat i det läget att vi har nästan en ny stor kvadrat men vi saknar den här lilla biten. Och då kompletterar vi med den. Och den här ytan nu, den är ju p halva i kvadrat. Nu kan jag skriva den stora kvadraten som x plus p halva, multiplicerat med x plus p halva. Och detta ska ju nu då vara lika med minus q, men plus det vi har kompletterat med. Och det är då plus p halva i kvadrat. Nu tar vi roten ur vänsterledet och vi tar roten ur högerledet. Och vi får inte glömma plus minus. Roten ur vänsterledet, det är x plus p halva. Och det ska då vara lika med det som står här i vänsterledet. I högerledet, förlåt. Löser vi ut x så får vi att x är lika med minus p halva plus minus roten ur p halva i kvadrat minus q. Och detta är det som är våra lösningsformel. Så när man skriver en andragradsfunktion eller ekvation på det här sättet så kan vi då identifiera p och q och sätta in det i vår lösningsformel. Och den här kallas ibland för pq-formeln efter bokstäverna p och q. Om vi nu använder den här formeln då på vår ursprungliga ekvation. X i kvadrat plus 4x minus 32 ska vara lika med 0. Ja, vi tittar på vad är p och vad är q. Ja, i vårt fall är p lika med 4 och q är lika med minus 32. Vi tar fram vår lösningsformel. Vi sätter in p lika med 4 och q är lika med minus 32. Får man inte glömma att det redan i lösningsformeln står ett minustecken. Och vårt q har ju också då ett minustecken, det är ett negativt tal minus 32. Då det blir minus minus. Och det betyder att 4 halva, det blir då minus 4 halva blir minus 2 plus minus roten ur 4 plus 32. Vilket då blir att x är lika med minus 2 plus minus 6. Det betyder att x1 är 4 och x2 är minus 8. Så nu har vi alltså en lösningsformel. Där vi då snabbt, utan att behöva fundera så mycket på kvadratkomplettering, kan ta reda på
rötterna till en andragradsekvation.